ci vede ci punge. Calza must flag punge. Svens punge. Lekis har vi kväll varje dag, pojkar och flickor och fröken och jag. Vi leker, målar och klipper till, ja vi får nästan göra vad vi vill. Tjus! Hej, så är det sommar. Det är 10 uur om avond. Det är grått dunkelt, det är inte grått regnet. Ska jag ett vass drinken, fröjer mig. Inte så långa, men trots dem, det är fett knys, sommerknys. Tjus, fröjer mig. Så känns lättare, så läser jag ifrån mig, så knusigt den här sommaren. Det är coolt. Okej, vi spetter. Varm och sommar. Tis! Heja Sverige! Det är lite vise. Fröjer mig. Tjus.